Hej allihopa! Just nu så är det lite regnigt ute. Men hur regnigt är det hos er? Och hur länge ska det vara hos er? Och hur länge ska det regna hos er? Jag har ingenting att göra. Jag har ingenting att göra. Snälla skriv här nere. Där nere. Vad jag kan göra. Pyssla. Det är ingen som har skrivit vad jag ska pyssla för något. På shorts. Yep. Det var min granne. Mitt emot granne. Vi har inte gett mig 100 prenumeranter, men ni har gett mig 22 prenumeranter. Jag ska visa mina kaniner. Ja, jag vet. Jag har visat en kanin. Ja, jag vet. Sluta tjata. Förresten, här är min kaninbur. Den är svår. Buren är jättesvår. Kolla. Okej, nu gick det. Här är min kanin. Felin. Pussar. Jag ställer er. Okej, hon flyttar iväg. Okej, jag hörde att hon stampa. Men vi får se. Oj, vi får se här när jag öppnar luckan. Oj, vad ljus det blir. Här är hon. Hon pratar med er. Så, japp, ni har sett min kanin i båda två. Här är min kanin Bambi. Här är han. Kommentera om jag kan göra en video om städa min kaninbur. Får du säga varför det blir skakigt när jag på mobilen? Det är bara för att jag hoppar så här. Så här. Jag har ju visat runt i hela mitt hus. Ja, så här ser mitt hus ut. Nu står ni bakom ett äppelträd, men här är hela mitt hus. Och här är jag. Hej. Och jag tror jag råkar trampa på massa. Pappa. Aj, aj. Jag trampar typ alltid på blommorna. Ja. Men här är min lilla syster. Eller ja. Men här är min mamma. Vinka. Okej, min mamma säger att jag måste äta. Gud vad snabbt det gick. Jaha, det är bara för att det är kallt. Okej. Hej då! Jag kommer sakna er. Eller sakna och sakna. Nej, jag kommer inte sakna er. Jag ska bara tvätta
Hej då! Vi ses nästa gång. Hej då!